Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Vi har kört igång en riktig rensa smink med mig-serie på min kanal. Och från och med nu, en gång i veckan, så kommer jag visa er där jag plockar ut allt mitt smink och rensar ut det. Det kommer vara majoriteten av alla kategorier och de kommer löpande. Så jag hoppas ni är taggade på det, så länge ni visar ert engagemang och kommenterar och gillar, så lovar jag att fortsätta tills sminket är helt genomgått. Jag hoppas att ni är taggade på den här serien och ser fram emot det, för det är jag. Och boy, jag behövde verkligen rensa ut lite. Så jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in. Okej, då är nästa steg foundations. Och det här brukar jag nästan aldrig diklättra, för att det här är så jävla jobbigt. Men vi kör, jag har sminkservetter redo här. Det här kommer bli en lång en. För det första har jag ställt här borta, som jag inte tror ni ser, alla mina Body Shop foundations. Jag har dem i alla möjliga varianter och färger. Och jag har bland annat den här som jag pratat en del om, Fresh Nude Tinted Beauty Balm. Och jag kommer ju behålla alla mina Body Shop foundations eftersom jag har dem när jag jobbar. Annars då, jag ska försöka börja sortera ut sånt som jag vet att jag tycker om. CC Creamen från It Cosmetics tycker jag om, den är också en bra färg. Jag ska försöka vara lite hård mot just färger. Den gillar jag, den kommer att få vara kvar. Den här Herborian CC Creamen, alltså den är för mörk. Måste dubbelkolla. Det här är en sån här som anpassa sig. Ja, precis. Och det här är den mörkare versionen. Jag hade tänkt att spara den tills jag busar och sånt, men alltså nej. Jag kommer spara några som är för mörka, men oftast är det de foundations då som jag har flera stycken av, liksom. Så den kommer jag att göra mig av med. Nu ska vi se, vad har jag mer här nu då? Mina Isadora foundations är allihopa bra. I love them. Jag har Natural Matte, Active och Cover Up. Cover Up är en av mina absoluta favoritfoundation ever. Jag tycker bara det är kul att de har olika namn. 60 Light Cover, 10 Fair, 10 Matte Porcelain. Och de är väldigt, väldigt lika varandra. De kommer jag allihopa att behålla. Den här är slut när som helst. Den här har jag precis tagit slut på en. Den här ska jag ta slut när som helst. Den ska jag också ha kvar. Jag har Luminous Blur. Också får vara kvar. Det här är Iduns Tinted Moisturizer. Riktigt, riktigt bra. Den får vara kvar. Nu plockar jag bara positivt i början då. Det här är Ultra Light från Luminous CC Cream. Superbra produkt, men den här är lite ljus för mig. Så att jag skulle använt upp den här nu i julas. Men man är ju inte smart så. Men den får vara kvar. Nu ska vi se. Den här är också när som helst slut. En av mina favoriter. Speciellt nu på sommaren när man svettas mycket. Det här är Max Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Och ja. Den får vara kvar, den är när som helst slut. Jag tror jag ska göra en så här nästan sluthög här borta. Så att jag lägger dem framme på mitt bord, så jag använder dem först. Sedan har jag två stycken Sleek Life Proof. De här är rätt nice, oj jävlar. Men jag får med att färgerna är kaos. Den här ser väldigt, väldigt orange ut. Och den här är väldigt, väldigt mörk tror jag. Nu ska vi se. Åh, oh. Orange Mania. Jag vet inte om ni ser, men de här är ju egentligen, det är inte, alltså det finns ingen anledning att jag ska ha dem kvar när färgerna är så här off. Ska jag behålla den ljusare kanske? Den är inte så off. Mm, jag gör i alla fall av med den mörka. Den la jag här nere, jag måste ha någonting mer att torka med. Och torka förpackningarna. Det här är det negativa med tuber, när de har legat en liten stund. Så liksom växer de eller sådär. Den här liksom squirted ju all over. Den här ifrån Smashbox använder jag aldrig. Jag gillar kontorsidan, men jag kontorar inte tillräckligt. Och den här färgen på foundationen är ju inte min färg. Jag kommer aldrig använda den här. Så jag, den tar vi bort. Den här Infallible från L'Oreal gillade jag, men jag får med att färgen inte heller är perfekt. Nej, den är väldigt, väldigt rosa i den. Så det blir inte heller jättebra direkt. Så den gör jag också av med. Synd dock, för själva formulan på den är bra. Men jag hittade ingen färgmatch som funkade bra för mig tyvärr. Så den gör jag också av med. Ska vi se. Maybelline's Fit Me är ju min favorit. Absoluta favorit. Den får vara kvar. Jag gillade Morphe's matta. Den får också vara kvar. Revolutions matta var okej. En av mina favoriter, den här har inte heller jättemycket produkt kvar i sig. Så den här lägger jag i den här använda upphögen. Technics Matte Mineral, helt okej för att kosta typ 50 spänn. Jag sparar den här till mina teknikvideor.
Nu ska vi se. Sedan har jag två stycken utav Illa Maskas Skinny Base. Jag gillar verkligen den här foundationen, men den ena är för ljus och den andra är för mörk, så jag måste behålla båda om jag ska behålla dem. Och det tror jag att jag vill göra. Eller? Jo, men jag vill nog det. Jag sparar dem. Laura Mercier's Flawless Fusion. Jag har använt den här bara en enda gång. Men jag har satt en gul prick som ni ser. Tanken var att jag skulle köpa en som var mer neutral eller mer rosa. Och vad ska man säga, blanda ihop dem till en perfekt färg. Men ni ser ju hur gul den här är. Det är som en gul color corrector liksom. Och det kan jag inte använda på mitt ansikte, så jag kommer ju aldrig att använda den. Så den gör jag mig av med. Den ska jag nog faktiskt försöka sälja, för den kostar typ 600 spänn. Lancome's Tainted Doll Ultra. Den är lite ljus tror jag just var i hela min, jag vet inte om ni såg det där, men just nu hela min studiolampa fick foundation på sig. Och min mobil och jag och min stol och mina borstar. Ja, alltså nu ska vi se om jag kan göra den här. Den här är ju fett bra, har använt den här mycket, men den är lite ljus tror jag. Och min underarm ser rätt bra ut. Anledningen till att jag inte gillar Lancome's foundation så mycket längre är att de doftar så jävla mycket. Det här är en foundation som jag brukar få migrän av, även om formulan är jättebra. Så jag vet inte riktigt. Jag lägger den här kanske i någon typ av maybe pile typ. Se lite hur jag känner om en liten sväng i luring. Giorgio Armani's Luminous Silk, en av mina favoritfoundations. Den här måste vara slut när som helst, så den här sätter jag i min göra slut hög. Samma sak med Marc Jacobs Remarkable. Det här är i färgen Ivory Medium. Färgen är tyvärr inte perfekt för mig, men de har inte en mer perfekt match för mig. Men det finns typ ingenting som den här. Den är väldigt speciell. Den har bara som en pinne i den här typ. Men jag ser typ botten i den, så att jag ska nog försöka att göra mig av med den här, tänkte säga, och göra slut på den här. Jag brukar använda den när jag håller på med SFX och sånt, när jag behöver en väldigt täckande bas. Det här är sjukt täckande. Så jag ställer den också vid göra slut på högen. Om ni hör någonting här så är det lilla vovisen som vill göra sig hörd. Estée Lauder Double Wear, helt okej, okay. Jag har den här i 1N2 Ecru. Ah, jag behåller den. Den här är också relativt ny i min kollektion. By Terry's Terribly Densilish Foundation. Det är serum foundation i alla fall. Återigen har vi den här problemet med doft. Att den doftar så himla mycket. Men den är rätt ny, så att jag sparar den. Sedan har jag Makeup Store's Matta Foundation. Makeup Store har ju mina bästa shade matches. Min favorit, en av mina favorit foundations ever är ju Sculpt Excellence. Den är tyvärr slut nu, så att jag har den inte här. Jag har inte köpt en ny eftersom jag har så många foundations. Men de här gör de bästa undertonerna för mig. Just den här är lite ljus nu, men det är den bästa undertonen som en girl can want. Så jag behåller den för undertonens skull. Jag tycker om den också, det är inte min absoluta favorit, men jag tycker om den. So it stays. Dior Forever vet ni att jag älskar. Den får givetvis vara kvar. De här använder jag sällan längre. Sandstones Mineral Liquid Foundation. Jag ska se hur färgerna känns. Ur de här. Det värsta är att jag tror att de är rätt bra färgerna. Ja, de är ju det. Men jag låter dem vara kvar. Och sen så gör jag lite som jag gjorde med några concealers, ni vet. Att om jag inte använt dem nu närmaste veckan eller två eller tre, vi säger månaden då, då kommer jag plocka ut dem i kollektionen och jag ställer dem liksom längst fram. Jag skulle kunna ställa dem här borta vid göra slut på högen liksom. Estée Lauder Double Wear Nude, riktigt bra foundation, speciellt nu på sommaren. Den är inte lika tung som alla andra och väldigt extremely long wear. Här är en foundation från Body Shop som vi inte gör längre, så den är oöppnad, den ger jag bort. Nude Cushion använder jag aldrig. Jag tror inte att den här heller görs längre. Och den här har varit pillat i fingrarna, så den här tror jag vi slänger. TK's foundation ska jag givetvis ha kvar. Ska vi se här. Sedan har jag två stycken foundations ifrån Makeup Revolution. Det är Conceal och Define. Jag tyckte att de här var ganska matta, så ganska torra på min hud när jag köpte dem. Och därför har inte jag använt dem speciellt mycket. Men
Nu när det är lite varmare ute så måste jag tänka på att jag är betydligt mindre oljig och jag är mycket svettig, för jag är en svettig person. Färgerna ser också riktigt bra ut för mig. Jag tror jag kan få båda funka, speciellt kanske i kombination. Så jag hårdar väl dem också, tror jag. Jäkla skit. Det här går inte bra, hörni. Eller ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 har jag plockat ur. Det är ändå bra. Det här är ju min nuvarande favorit, om ni har sett på mina kanaler, mina sociala medier menar jag. Det här är Catrice HD Liquid Coverage Foundation. Den här är så himla bra. Folk säger att det här är en dupe för Fenty Beauty, så det tycker inte jag, för att jag hatar Fenty Beautys foundation. Men den här är amazing. Tyvärr känns den inte i Sverige. Superstay foundation från Maybelline tycker jag jättemycket om. Det här är i alla fall Physicians Formula Healthy Foundation. Det här är en av de finaste foundations jag någonsin, och då menar jag någonsin, har testat. Lätt topp 3 av alla dessa som är på bordet här nu. Men jag har den för mörk färg. Jag har den i färgen LN3. Jag kan inte använda den här, den är alldeles för mörk. Men jag kan inte med gott samvete köpa en foundation i rätt färg när jag har så här många foundations. Den har också den här doe-foot-grejen, och som ni ser är den för mörk. Men som sagt, jag är lite sugen på att börja busa mig på en lite mer, vad ska man säga, lite mer regelbunden basis. Och jag sparar ju inte så många som är i fel färg nu, så att det kanske inte är så dumt att ha en när jag är lite mörkare, eller om jag blir det, eller vi åker på semester eller vad som. Superfin foundation verkligen. Om det är någonting jag rekommenderar här som ni aldrig har testat eller hört så mycket om, så är det Physicians Formula The Healthy Foundation. Den är väldigt, väldigt bra. Sedan har jag 3 stycken här ifrån Kix Beauty. Det är Perfecting Base och Lasting Full Coverage. Det här är 2 sjukt bra foundations, kommer behålla alla 3. Den här är ljusast av dem, som ni ser är de här rätt perfekta. Och älskar dessa, så de får vara kvar. Måste använda mer. Sedan har jag en som också är mörk. Det här är min bland foundation. Den här funkar bra med alla foundations i stort sett. Det här är L'Oreal's True Match Super Blendable Foundation i färgen 3N. Och den här är för mörk med flit, för att jag alltid ska kunna blanda in en foundation i mina lite för ljusa foundations. För det händer att jag har lite för ljusa, och det har jag även här nu. Så att den får vara kvar. Den här kommer jag göra mig av med. Det är inte L'Oreal Fresh. Se skillnaden på dessa. Det är inte den nya som är min absoluta, alltså den är så bra. Jag tänker säga absoluta favorit om allt, men det menar jag inte. Men den här är så sjukt bra, jag har använt den så mycket på senaste. Den är nästan halvfull, jag vet inte om ni ser det. Men det här är den gamla 24 hours, och den är hella gul och oxiderar. Så den slänger vi. NYX Can't Stop Won't Stop. I hated this. Alltså ärligt talat, fy fan, jag fattar inte hur någon kan tycka den här var bra. Men färgen är också lite fel, så jag har inte kunnat testa den så mycket mer än mina. Jag testade den i en video, och sedan har jag testat den 2 gånger till, tror jag. Men som ni ser är den lite för ljus. Men jag vill inte köpa en ny färg bara för att testa ut den mer, om jag inte redan tycker om den, om ni förstår. Så jag tror att jag kanske sparar den till en what the fuck is this video. En LA Girl som är alldeles för mörk, den tar vi bort. Essence Insta Perfect Liquid Matte, eller Liquid Foundation. Den här var svinbra, men den är alldeles, alldeles för rosa. Så den får gå. Oj, no! Superbra foundation från Revolution Pro, it stays. Jag hatade denna ifrån H&M Beauty, det är deras face stick, den tar vi också bort. Nu ska vi se. All Day Liquid Foundation, gud, det här vet jag inte ens vad jag tyckte, om jag ska vara ärlig. Fast det är en bra färg, så jag sparar den. Det är mycket sån här pappersservetter som går åt idag, kände jag. Det går bra, det går bra. Wet n Wilds Photo Focus Foundation. Jag har inte använt den här på ett tag. Färgen är inte perfekt, den är inte dålig, men den är inte perfekt. Men frågan är om jag skulle, jag är lite sugen på att göra ett fullt ansikte med Wet n Wild snart. Men jag har fått hem deras foundation stick, så att jag är lite sugen på att jag kanske ska dumpa den. Fast jag kanske ska jämföra dem. Om det är några foundation som ni ser nu förresten i den här videon, som ni vill se en video på eller mer information om, så se till, så gör jag givetvis det. Men jag tror jag sparar den tills jag har testat den nya Wet n Wild foundationen. För det kan ju vara så att jag vill både jämföra med färg och formula typ. Så
Så vi sparar den. Revlon Color Stay är skitbra, men den här är gammal som fan. Och de har bytt förpackningarna. Fit Me Luminous and Smooth, den behåller vi, den i kanon. Där har vi en W7, jag har två W7 här. Det var samma som jag sparade i concealerna, om den har varit uppe innan den här, vilket jag tror. Och de sparar vi för videor, så. Foundation Stick från Kix, kanonbra. Foundation Stick Cover Up från Isadora, också kanonbra. Elfs Oil Free. Det är ingen med jig, jag vet inte. Jag gillar typ inte Elf så himla mycket. Uff, den här färgen, nej. Jag tycker typ alla älskar Elf. Och jag vet inte om det är för att vi har ett dåligt sortiment i Sverige idag, men jag använder inte deras grejer faktiskt. Rimmel Lasting Finish har ju varit en av mina favoriter, men den är rätt gammal alltså. Jag vet inte riktigt. Ooh, that looks nasty. Fast färgen är för jävla bra. Frågan är om jag ska spara den där så länge för en färg. Alltså för att jag ska veta vilken färg jag är. Mina favoriter här, som jag, eller några som är bra som jag vill testa igen liksom. Typ som de här, Laura Mercier, fast så. Då kommer jag skriva upp i ett anteckningsblock att jag rensat ut dem, varför, fast de här är dåliga så det kommer jag komma ihåg. Och vilka färger jag har, så att det är enkelt att beställa om dem den dagen jag kanske vill ha dem igen. Eller vill testa dem igen, eller någon vill göra ett utskick eller vad som. Jag har några kvar här, det är EX1 Invisiwear, jättenice, det är ett brittiskt märke. Och sen har jag Colourpops foundation som jag inte heller gillade. Alltså jag gör inte det. Frågan är om jag ska ge den en chans till. Den har inte fått någon direkt kärlek på länge. Och jag testade den när det fortfarande var rätt kallt ute, tror jag. Nej, men vi tar den, vi behåller den. Och så har jag två stycken The Ordinary. Jag vet inte, just det, den ena är i en låda inför en kommande video. Men det här är coverage-varianten. Och sen har jag serum-varianten. Och de är båda amazing, så de behåller vi. Så, hur ska jag göra med den här Lancomen? Jag har inte rensat ut så mycket. Jag måste kolla hur mycket jag har rensat ut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det var inte så jävla illa pissat, hörni. Tycker ni det? Jag tycker att jag var duktig. Jag står och ögar dem nu och ser om det är någonting mer som jag kan tänka mig offra. Jag är lite sugen på den där Colourpop foundationen. Jag kan titta här, jag har ju nu ska vi se. Lite olika ifrån The Body Shop. Det är framförallt de här två jag använder. Det är Bora Bora och Bali Vanilla. Den här Kyoto Blossom kanske min syster vill ha. Jag tror den är mer för henne. Chelsea Porcelain. Det är den ljusaste i och för sig. Jag kanske är så ljus på mitt ljusaste. Och i den matta använder jag färgerna Peruvian Lily och Kylie Azalea. Azalea. Alltså 10 och 12. Sen har jag då Fair i Fresh Nude. Sen har jag två av våra gamla som jag köpte på rea. De här har jag älskat. Det här är våran Moisture Foundation. Men vi säljer ju inte de här längre. Så jag kanske borde ge bort dem. Jag tar bort dem också. Så känns det lite bättre. Skitbra! Alltså nu tror jag att det här kommer få plats lite bättre. Kanske kan det här till och med få plats i en back nu. Så att jag kan använda en back till lite annat. Som jag inte riktigt haft plats för. Men det känns bra, eller hur? Jag ska visa er när jag plockar ihop det. För att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera när du går. Och jag har också gjort en spellista med alla mina rensa smink med mig. Det är flera år gamla och även de nya rullande som går nu. Jag hoppas du är taggad på det. Glöm inte bort att kolla på min sminkkollektion också som ligger uppe på kanalen. Och mycket annan härlig content. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!